Hej, mitt namn är Per-Olof Arnäs. Jag är logistikforskare på Chalmers och har fått äran att prata på logistikdagen den 23 oktober i Borås som arrangeras av Svensk Digital Handel. Jag kommer att prata om hur transportbranschen kan möta de önskemål och krav som den digitala handeln har på tjänst- och processutveckling till exempel. Den digitala handeln har formulerat ganska stort antal önskemål och krav. Till exempel att man vill kunna ha bättre leveransservice på helger. Man vill kunna ha same day delivery, collect at store. Man vill kunna ha sen omdirigering till exempel. Och många av de här tjänsterna är sånt som transportindustrin idag har lite problem med att leverera. På grund av ett antal olika saker. Och ser man på alla dessa önskemål och krav som ställs så är många av dem relaterade till en digital utveckling som kommer att krävas i transportindustrin. Inte bara en fysisk utveckling utan alltså en digital där man använder digitala verktyg för att skapa många av de här nya nyttorna. Och man kan se då tre principiellt olika områden där den här utvecklingen behöver bedrivas. Det första är alltså att man behöver förbättra befintliga processer med digital teknologi då. Den andra är att man vill använda digital teknologi för att utveckla nya tjänster. Och den tredje för att man vill interagera med omgivande infrastruktur. Detta kommer jag att prata om. Jag kommer också att prata om hur transportbranschen, varför transportbranschen ser ut som den gör lite grann. Och hur de flesta beslut fattas på taktisk nivå och inte operationell nivå i transportindustrin. Och varför detta sker. Det är för att man har väldigt svårt att hinna med att fatta optimala beslut i realtid. Eftersom man oftast saknar data till detta. Transportbranschen digitaliseras i en rasande fart just nu. Vi har ett exempel här på hur man kan visa hur digitalisering sker i affärsprocesser. Man digitaliserar godset, man digitaliserar fordonen, man digitaliserar infrastrukturen. Detta skapar förutsättningar för att möta de utmaningar som finns gällande realtidsbeslut. Och de tre största utmaningarna, eller de tre riktigt stora utmaningarna där, det är att först och främst samla in data i realtid från de här systemen. Sen handlar det om att processa data i realtid, skapa beslutsunderlag. Och för att till sist, när man då har ett beslutsunderlag, exploatera detta i realtid. Det här behöver lösas för att klara många av de önskemål som den digitala handeln ställer på transportindustrin. Detta kommer jag att prata om den 23. Hoppas vi ses!